Hej, om du ska börja göra videos, typ som mig, så köp inte de här mikrofonerna. Fy fan vad mycket huvudvärk den har gett mig alltså. Jag är tillbaks med en ny video. Idag så är det dags för Rajta Tajtan månadsgenomgång. Det var ett tag sedan nu och det är många av er som har spammat mig med att jag saknar månadsöversikterna, jag saknar månadsgenomgångarna. Ja, så kan det vara ibland. Ibland så tappar man humöret, man tappar motivationen till att göra videos. Det tar lång tid att göra videos och man tappar också motivationen när börsen inte går så bra. Men den här månaden, den ska bli kul att visa upp. Det har hänt ganska mycket under mars månad. Vi har haft ett ganska bra börsår 2024 hittills. De flesta har fått en årsavkastning eller fler till och med på det här året. Så att det har gått bra för de allra flesta på börsen tror jag under 2024. Men i den här videon, för dig som inte har sett sådana här tidigare, så har jag gjort ett gäng sådana här månadsgenomgångar. Där tanken är då att visa upp hur det har gått för mina sparpengar på börsen på Avanza. Sen så är det ju så att jag har pengar på andra ställen också. Men jag kommer gå igenom hur det har gått för mig på Avanza under mars månad. Och sen så kommer jag också att visa upp vad jag har köpt och vad jag har sålt under månaden. Och det är inte alltid jag gör de här videorna som sagt. Och ifall det är så att du vill veta vad jag har köpt och sålt i realtid så får man reda på det om man är medlem på Patreon eller här på YouTube. Då lägger jag ut det direkt när jag har köpt eller sålt någonting. Det är inga rekommendationer, det är inga råd, utan det är bara liksom min dagbok som jag lägger ut och sen så får du göra vad du vill med information. Anyways, nu hoppar vi in på det. Under mars månad ska vi kolla här på min lilla historik. Om vi börjar med mina köp. Så under mars månad så investerade jag hela 33 213 kronor på Avanza. Och jag sålde faktiskt en del under mars månad. Och det är hela 39 455 kronor. Så för dig som kan quick math så är det alltså lite över där. Så då har jag lite slantar kvar. Men just vad jag har köpt och sålt kommer jag gå igenom lite senare. Så nu tänker jag att vi hoppar in på hur min månad har gått på Avanza. Hur gick ditt mars? Visa min månad. Ditt totala värde ökade med 114 229 kronor i mars. Så här fick du din ökning. Boja! Insättningar och uttag 47 000 spänn satte jag in. Utvecklingen uppgick till 66 719 kronor. Äntligen lite jäkla hås. Fan vad skönt. 233 kronor i utdelningar och övrigt 277 kronor. Månaden innan såg inte lika munter ut. Då satte jag in 52 000 kronor och utveckling plus 5 000 kronor. Så mars helt klart bättre än februari. Vad var det då som gjorde att jag fick en utveckling? Eller, ja, det kommer vi in på strax. Men här ser grafen ut. 5,17% upp i mars. Och innan det så var februari bara 0,42% upp. Men plus är ändå plus. Ja, gött. Det behövde vi lite förändring där. Så här gick det för dig jämfört med snittet. Plus 5,17% och Avanzianens snitt 4,61%. Så jag slog snittet där för en gångs skull. Det var länge sedan det hände. OMXS30 upp 2,67% och amerikanska börsen 3,13%. Väl värt att veta här nu då, det är att jag har ganska mycket buffert på mitt Avanza-konto. Och det gör ju så, eftersom att sitt sparkonto bara har 3,7% eller något sånt på en årsbasis, så drar ju den ner den totala avkastningen om man inte döljer kontona då. Det har jag inte gjort här nu, så att den reella liksom avkastningen är förmodligen något högre. Men 5,17% avkastning i mars, det får man ju helt klart vara nöjd med. Du kan tacka Castellum för skjutsen, se här. Castellum plus 21 319 kronor. Nice. Investor A plus 6 500 kronor och Cibus 6 100 kronor. På nedsidan så ser vi Investment AB Spiltan, vilket är investmentbolaget då. Evolution 782 kronor och Adtraction 474 kronor neråt då. Så var det med det. Som alltid så gick det upp och ner under månaden. 21 mars plus 20 000 kronor. Den var sjuk.
18 mars minus 9 922 kronor. Och sen så har vi en liten genomgång här utav Felicia. Förra gången så såg han Philip Scholtze. Men det är Felicia som står för den här gången då. Det blev en stark månad på breda Stockholmsbörsen. Ja, här visar hon ju breda då, så breda börsen har gått upp mer förra månaden än OMXS30. 5,7%, så då låg jag i typ med index där då. Amerikanska börsen gick inte lika bra, men har ju gått väldigt starkt i år. Räntebesked, ja precis, det var ju räntebesked vi fick förra månaden. Både från ECB, Fed och Riksbanken, och det var väl det som gjorde då att mina Castellum gick upp så mycket. Eftersom att marknaden börjar liksom känna av att ja, men nu börjar det ändå vankas att vi kanske ska få räntesänkningar liksom. Det är slut på räntehöjningar verkar det som i alla fall. Och då kanske man prisar upp räntekänsliga aktier som till exempel fastighetsaktier som Castellum och annat då som påverkas mycket av räntorna. Vilka har man handlat mest då? Mest köpta aktierna Handelsbanken A, Saab, Swedbank, Novo Nordisk och Traton. All right. Intressant tycker jag här är att det är Handelsbanken A och Swedbank i topp. Och varför då har de handlats nu då så mycket? Jo, därför att förmodligen på grund av att de hade sina utdelningar. Handelsbanken och Swedbank har ju en väldigt hög direktavkastning. Och då är det många som köper på sig de här aktierna innan utdelningen för att få ta del av dem då. Och det kan vara bra, kan vara dåligt. Jag är väl lite sådär kluven till det liksom. Saab, ja, den har ju gått som tåget i år. Inte så konstigt att folk köper den. Novo Nordisk och Traton, de har ju också gått ganska bra. Mest sålda aktierna Investor B. Oj. AstraZeneca, Kindred, H&M och Tesla. Intressant. På fondhandeln, ja, då ser vi då globalfonder, fortfarande favoritfonder. Och det har jag ju ganska länge faktiskt pratat om att jag har varit förvånad över att så många köper globalfonder. Det har ju visat sig vara bra faktiskt eftersom att dollarn har stärkts och vi har haft en stark börs i USA. Men det som jag dock tror det är att vi har mer potential i Sverige än vad vi har i USA faktiskt framöver. Mest köpta fonderna då, globalfonder igen, Sverigefonder, teknik, investmentbolag och Nordamerika. De mest sålda, småbolag, wow. Grön energi, företagsobligationsfonder, Nordenfonder och räntefonder i USD, okej. Småbolagsfonder är någonting som jag själv tror har mer möjlighet eller potential för återhämtning det här året än vad kanske till exempel globalfonder har kanske. Men I don't know, det är bara min enkla gissning då va. Ja, det var det. Totalöverblick 114 229 kronor plus 5,17% upp och i kronor utveckling 66 000 spänn. Ja, det är stora siffror. Okej, ska vi hoppa in på vad jag har köpt och sålt under månaden. Vi börjar med köp kanske då. Största beloppen. Om vi börjar nerifrån så har jag köpt på mig en drös med fonder som vanligt, som i mitt månadssparande som vi kan se här nerifrån då. Lite ny teknik, lite småbolagsfonder, lite Sverigefonder och så vidare. De som jag har köpt enskilda aktier utav, som jag gjort lite tyngre köp i, det är Googles tracker. Sen så har jag gått in lite mer i småbolagsfonder och USA-index har jag viktat upp lite grann. Sen har jag tagit in en ny aktie, vilket är Nelly Group. Jag har tagit en liten bevakningspost i Nelly Group. Varför då? Jo, men jag ser ett litet case där faktiskt. Och jag har lyssnat på, jag tror att podden heter Aktiesnack, väldigt bra faktiskt. Och Stefan Palm som driver Lager 157 har ju klivit in där som storägare för ganska lång tid tillbaka då. Men vi börjar se en vändning där man går ifrån icke-lönsamhet till lönsamhet. Och Stefan Palm har själv sagt att de är väldigt medvetna om kostnaderna, att de vill dra ner på kostnaderna, skala ut sitt externa lager eller vad man säger av externa varumärken och istället bygga egna produkter eller skapa egna produkter då, en egen produktkategori i Nelly. Och då ser man lite likheter med vad han har gjort i Lager 157 som har varit en riktig framgångssaga. Så det är en liten kort hisspitch bara om varför jag tagit in Nelly Group som en liten bevakningspost i portföljen. En väldigt liten post som sagt. I dagsläget, vad blir det?
4-5 tusen spänn, någonting sånt. Evolution köpte jag lite mer i dippen, sniprade in mig lite grann där då, vilket visade sig vara bra. Nu har den kommit ner lite grann igen, men visade sig vara ett bra köp då i alla fall. Så får vi se om det är det på lång sikt. Har tagit in en lite större position i Nivika som jag ägt ganska länge. Så jag snittade ner mig lite grann där, men det är också fortfarande en ganska liten position utav portföljen. Och det är väl lite mer där på fastighetscaset då. Jag tycker att de handlas ganska billigt. Räntan på väg ner kanske. De har gjort sig av med dyra obligationslån. Ja, du vet caset om du har följt mina tidigare videos inom fastigheter. Och sen så har jag också köpt en liten stek i Investment AB Spiltan. Och här så brukar jag ju säga det till mina medlemmar i alla fall. Om du ska köpa Spiltan så gör det för minst ungefär 7000 kronor. Eftersom att courtaget är ganska dyrt. Här är substansrabatten väldigt hög. Drygt 30% om jag minns rätt senast jag kollade. Men man har en väldigt stor bit i Paradox i Spiltan. Och det motiverar väl ändå den här rabatten. De har dock kommunicerat att de ska byta börs på Spiltan till att kunna handlas varje dag. För nu går det ju bara att köpa aktien varje tisdag. Så det är ju en anledning till att den har en så hög rabatt också då. Och då är det en del som liksom argumenterar för att den här rabatten bör komma ner ifall det är så att man börjar med dagshandel. Men det var mina köp under månaden och nu ska vi hoppa in på vad jag har sålt under månaden. Så, det var 2 stycken fonder som jag gjorde mig av med under förra månaden och det är Plus mikrobolag och det är TIN Ny Teknik. Anledningen till att jag har sålt av de här är att jag tycker inte att de har levererat helt enkelt. Plus mikrobolag är inte jättehög avgift, TIN Ny Teknik har en lite högre avgift. Jag har redan en teknikfond i portföljen som har presterat bättre. Av den anledningen så behöll jag den istället. Men jag har börjat då komma in i lite tankarna om att stuva om lite i portföljen, renovera om lite här för att allokera på andra sätt. Så de gjorde jag mig av med. Och har du tips på vad jag kanske borde lägga pengarna i så skriv jättegärna en kommentar här nedanför. Jag vill jättegärna veta hur det har gått för dig under månaden. Om du har kollat på min månad på Avanza eller på något annat ställe hur det gick för dig. Skriv en kommentar med hur mycket du gick plus eller minus. Om du har lärt dig någonting under månaden. Dela med dig av dina erfarenheter helt enkelt. Det var en liten snabb genomgång av min månad på Avanza och vill du se mer sånt här så skriv jättegärna dig en kommentar med och tryck gärna på tummen upp ifall du uppskattade det. Så får jag tacka dig för att du har velat kolla på mig i lite över 10 minuter tror jag kanske att det blir. Och så ha det så himla gött så ses vi i nästa video. Ciao!